Hej och välkommen till Hotspot. Vi befinner oss i Göteborg och jag har som gäst idag Agnes Wold, professor i klinisk bakteriologi. Och vi kommer tala idag om transfrågan och det senaste som händer i transfrågan. Välkommen Agnes. Tack ska du ha. Välkommen tillbaka. Ja. Vi har varit här några gånger. Ja. Senast pratade vi faktiskt om transfrågan. Och jag tyckte det har varit ganska tyst i den här frågan. Och du har ju tagit väldigt stark ställning, inte minst på sociala medier i den här frågan. Och postar återkommande kring det senaste som händer. Så jag skulle vilja lite uppdatera vad som händer. För jag tycker i övrigt är det väldigt tyst i samhället. För det första, varför har du tagit så stark ställning i den här frågan? Det har ju kostat dig en del också i offentligheten att sticka ut hakan. Jag har blivit högerextrem och högerkristen och allt möjligt till min stora förvåning bara genom detta. Men ja, det var ju då 2019 som jag minns. Alltså jag måste säga att jag har lite dåligt minne så att det kan hända att jag hade tänkt på det här innan dess. Men det som jag minns att då fick jag verkligen reda på den här fruktansvärda explosionen av tonårstjejer då med psykiska problem, mycket autism och såna här saker som välde in till de här klinikerna då som hade öppnat för att transitionera. Och det var ju så, jag är ju gammal feminist och sen grupp 8-tiden och så, fast jag har inte varit aktiv de sista 30 åren då, så att jag är inte ansvarig för den här nya sortens feminism då, som kallas intersektionalism, utan den gamla sortens. När man liksom är lite vaken över saker och ting som inte är så bra i samhället för kvinnor och tjejer. Och det första man tänker, men herregud vad har hänt? För det hemska är ju, eller hemska, det konstiga är ju att de här tjejerna vill ju inte framförallt bli killar, utan de vill bli icke-binära, alltså inte något kön alls. Och då tycker jag ju att det är väldigt logiskt att tänka sig att det inte är så att de tycker det verkar mysigt att vara kille, utan det är det att de tycker det är fasansfullt tanken att bli en vuxen kvinna i Sverige, som då alltid har framhållits som ett av världens mest jämställda länder. Och då ringer det ju alla klockor för en gammal feminist. Och tänker väldigt konstigt, varför vi har ju så mycket feministisk debatt, varför sitter inte alla feminister nu och ropar och skriker, vad beror det här på? Liksom? Men det gjorde de inte. Och det andra är ju att jag är läkare och jag brukar kalla mig biologist. Jag är väldigt förtjust i människokroppen. Och jag tycker ju naturligtvis absolut inte om att man ska hålla på och manipulera den i onödan. Naturligtvis måste man göra det ifall man har blindtarmsoperation, då ska man operera sig och så vidare. Men att man ska börja göra om friska barns kroppar av psykiska skäl tycker jag ju är horribelt. Och ja, det, som sagt var, jag läste då en liten artikel, eller en sån här lång remsa artikel i Svenska Dagbladet som jag minns det, som bland annat Kristoffer Gillberg och kollegor till honom hade skrivit om just det här fenomenet. Och ja, jag läste den då, var ju allting klart. Det stämmer ju med allting jag känner till, att jag kan om människokroppen, om barnpsykiatri, om feminism och så. Och tänker det här är ju fruktansvärt. Jag känner ju också till naturligtvis genom min utbildning och allmän erfarenhet den här gamla transsexuella, om vi säger så. Som mest var män. Ja, inte så väldigt mycket i Sverige faktiskt. Det är just... Men det var väl mest män som ville bli kvinnor och klä ut sig till kvinnor.
snarare än unga flickor som ville bli icke-binära eller pojkar tidigare. Men alltså, det står ju alltid så. Därför att i de här anglosaxiska länderna, för det första är det ju nästan bara Sverige som har jättebra statistik. Så den enda studien som har gjort på en total population av alla som har bytt kön, det är ju Sverige då. Var i alla fall fram till alldeles nyligen. Och det var alla som bytte kön mellan 1973 och 2003. Och det var ju lite mer män, alltså 1,4 män till en kvinna. Men det är ju inte som när man läser amerikanska och engelska så säger man att det är mest män då. Och det är klart de här transvestiterna, alltså de som klär ut sig, liksom, eller de kallas ju crossdressers på engelska. Det tror jag väl bara är män. Liksom, och det är väl på något sätt, om man nu vill klä ut sig så är det väl kuligare att gå omkring med dingla med en handväska och vad vet jag, nylonstrumpor och bara sätta på sig en kostym. Och det kan ju kvinnor göra ändå, så jag vet inte. Men det här med att verkligen vilja gå igenom de här väldigt stora ingreppen. Får jag fråga, för dig som är då en gammal feminism, är det också som för J.K. Rowling exempelvis att man upplever att männen inskränker i kvinnans sfär? Alltså exempelvis män i kvinnofängelser eller biologiska män som tävlar i kvinnosporter byter om i kvinnliga omklädningsrum. Alltså de här exklusiva kvinnliga rummen. Har det också varit en drivkraft för dig? Eller varit framförallt då att unga tjejer då inte vill acceptera att de går in i puberteten och blir kvinnor eller då att man då gör operationer och hormonbehandlingar på barn? Ja, det är framförallt det här medicinska, eller inte ens medicinskt. Jag är, alla som har lyssnat på min podd vet att jag har ju ägnat hela mitt liv åt människokroppen och jag älskar människokroppen. Alltså jag tycker den är en sån fantastisk konstruktion så att jag tycker det är väldigt... Jag är ju emot också såna här att massa kvinnor som stoppar i sig klimakteriehormon. Jag vet ju precis hur farligt det är. Jag läser ju vetenskaplig litteratur lätt eftersom jag har sysslat med forskning hela mitt liv. Så att det är ju mest det. Och sen... sport är jag ju helt okunnig om så jag har ingen aning om i Sverige om det har varit något sånt. Där vaknar jag ju till den här vid OS, det här med boxning som om jag inte kan något om övrig sport kan jag naturligtvis ännu mindre om boxning. Men det var ju så att detta uppmärksammades ju av såna här som kallas TERF, alltså kvinnor som jag är kritiska mot hela den här... Trans-exclusive radical feminist. Ja, precis. Som är liksom kritiska mot den här ideologin att könsidentitet är lika... liksom har lika stark ställning som det biologiska könet. Så det var ju de som uppmärksammade att det var 2 män som skulle boxas mot kvinnor. Och de var ju inte alls trans utan de var ju sån här som kallas DSD, Disorders of Sex Development. Men så att det, och jag vet fortfarande inte hur det är i övrigt med sporten i Sverige. Det här blir en fråga för OS då. Fängelse, ja. Och det kom ju sen när de började hitta på den här lagförslaget om att alltså byta juridiskt kön, att vem som helst skulle byta det. Och där skrev jag väl, det var 2023 tror jag skrev om det. Så var det betydligt senare. Och den hävdar jag med en dåres envishet har inte med trans att göra, även om det är transrörelsen som har drivit fram den här idiotiska lagen. Men den lagen påverkar ju hela samhället och allas vår syn på kön. Den förstör ju vårt personnummersystem, den låter män sitta i kvinnofängelse, den förstör sporten, allt sådär. Så då skrev jag om det. Men innan dess hade jag inte direkt sysslat med någon fråga. Men det var ju liksom ganska enkelt att se att om vem som helst kan säga att de är kvinna istället för man eller vice versa. Så kan ju då våldsbrottslingar säga att de är kvinnor när de ska in i fängelse. Och så. Ja, eller sexförbrytare, nu är det då. Sexförbrytare, och de är ju ofta det. Här. Och det hade ju redan varit män som hade suttit i kvinnofängelse i Sverige. Och
orsakat elände. Och liksom, av någon outgrundlig anledning så hade man ju redan innan den här nya lagen bestämt att de här som ville känna sig som kvinnor skulle få sitta i kvinnofängelse. Eller ja, det är klart, då fick man i och för sig, då måste man ju ha en sån diagnos och så. Men det var ett elände. Och jag tänker ju då att en sån här lag kommer ju också utnyttjas av alla såna här bedragare. De håller på med register och nya pass och nya identiteter och så vidare. Så det kan ju vem som helst begripa. Så att det var inte min första... Det första är alltså barnen och även, får jag ju säga, det finns ju absolut inga belägg för att det här är bra för vuxna heller. Nej. Alltså det är olyckliga människor. Jag har ju jobbat med en sån person massa år, varit kompis med och så vidare. Så jag känner liksom transpersoner och så. Så jag vill ju inte något ont som folk säger ibland eller liksom utplåna. Men alltså det är ju en grupp som de har ju minst ett psykiskt problem. Det är ett psykiskt problem att inte tåla sig kön man är född med. Men sen har de ju väldigt mycket annan psykiatri också. Och det gäller ju även de här äldre då, så att säga. Men nu har det blivit ännu värre, för nu i och med att man öppnar den här könsidentitetskliniken för barn, då fick man ju den här... Då kunde ju folk strömma dit som hade alla möjliga problem som man kunde projicera på det här då. Vad skulle du vilja säga vi är i trenden just nu? Vilket håll går vi åt? Vi har ju sett det utökade olika former av transrättigheter. Vi har ju då, som du har nämnt, då, väldigt många ungdomar som då anser att de är icke-binära eller motsatta könet. Grafen har ju gått upp så här och så gick den ner igen. Nej, det var inte alls ner igen. Och sen, jag skulle bara säga, sen har det gått upp igen. Nej, det var ju bara pandemin, vet du. Ja, det var bara en liten, som alla kurvor, allting. Blindtarmsinflammation, hjärtinfarkt, allting. Allt gick ner. Och sen har det gått upp igen. Ja, visst. Ja. Och även, alltså, det är ju den största bluffen. Att, om du läser, jag får ju mycket... som sagt, det pratas ju inte mycket i Sverige, utan det är ju locket på här, det har ju varit hela tiden. Och tidningar skriver inte, radio och tv pratar absolut inte om detta. Och ska det pratas så är det en sån gullig historia, någon som har blivit sig själva och är så nöjda så. Men de här engelska och amerikanska i hela världen då. Vad var det vi pratade om? Ursäkta. Vi pratar om alltså, vart är vi i trenden just nu? Just det, att gå ner och upp. Just det. Ja. Det är ju så här att 2019, det hände mycket 2019. Dels var det den lilla artikeln, sen kom ju den här Uppdrag granskning. Tranståget. Just det, tranståget. Och sen var det även J.K. Rowling som skrev sitt berömda tweet som gjorde att hon blev då utnämnd till fiende för hela transrörelsen. Trots att det var en väldigt snäll tweet. Hon sa att jag önskar er all lycka och så vidare. Men kom inte att påstå att kön inte finns, det biologiska könet. Och då blev ju hon ju... Ja. Men då... Och det ytterligare som hände var att SBU, Statens beredning för... utvärdering, medicinsk och social utvärdering, SBU, de gör såna här systematiska litteraturstudier för att kolla vad man ska göra och inte göra i vård och socialtjänst och så. Och då gjordes det faktiskt i Sverige den första sån här systematiska litteraturstudien över vad vet man egentligen om den så kallade transvården eller könsbekräftande vård. Och sen är det är ju en helt idiotisk beteckning, för det är tvärtom. Det är ju könsidentitetsbekräftande vård kanske. Men, och då, de blev ju lite chockade, alltså de här som gick igenom litteraturen, för det gör man på ett systematiskt sätt och där man värderar varje studie och så räknar man ihop liksom evidensunderlaget, och det var ju uselt. Det fanns ju absolut ingenting som inga belägg för att det minskade antalet självmord, minskade antalet självmordsförsök eller ens gjorde
botade eller lindrade könsdysforin, alltså den ångest och olycka man har inför sitt kön. Det var ju en chock. Och det var ju Sverige först i världen med att visa. Och det var också 2019. Och det här ledde på något sätt som jag inte alls känner till, men att Socialstyrelsen bestämde. Man gick ifrån, man var ju förut helt i händerna på en sån här konstig aktivistorganisation som heter WPATH, World Professional Association of Transgender Care, nej, Health. Men i alla fall, och de är ju, har sagt de mest vansinniga grejer, men de var då de som styrde liksom kunskapsunderlagen för, och Socialstyrelsen satt snällt och skrev av den här. Men sen bestämde man att det här går ju inte. Så 2022 så bestämde man att nej, man ska inte behandla barn, alltså under 19 år, med hormoner, med stopphormoner, med kirurgi och så vidare. Det ska inte göras, utan vi rekommenderar inte det. Man kan få göra det i extrema undantagsfall eller inom ramen för forskning. Och Sverige har fått så mycket applåder för detta, och det står över att i Sverige, speciellt i USA säger man, de nordiska länderna. Man hänvisar ju ofta till debatten internationellt. Man hänvisar, och det är ju inte sant. De har ju bara fortsatt så här. De skriver sig, så att efter, det stod ju faktiskt en artikel i GP, men de var tyvärr bakom betalväg då, men det var ju före då 2022, året innan, då var det 68 barn som sattes på sån här hormonbehandling. Och efter så var det 71 barn. Och det har bara tillväxt hela tiden. Och pubertetsblockerare, det är ju fler killar som får nu än förr. Man har dragit ner det för tjejer, men killarna går upp, och nu är det betydligt fler killar än tjejer som får det. Så nu är det killarna då som är Men hur kommer det sig, Agnes? För jag tycker att samtalet kring det här har tystnat sista ett året kanske, något liknande. Det var ju när kom den här lagändringen kring könstillhörighet. Då var det mycket debatt kring det här. Vi gjorde ett par program. Och det var ett program i Expressen och så vidare. Men sen har det varit tyst sista året. Och du säger liksom att det ökar med antalet behandlingar. Varför är det så tyst? Det är tyst för att det är ju alltså... Det är ju en... Nedtystas? Ja, det tystas ner. Så, vi gjorde ju... Det var inte jag, det var Johanna Dahlgren som tog initiativ till en konferens i Göteborg på Sahlgrenska akademin för, nu ska jag säga, kan det vara 2,5 år sedan, just det, i augusti. Och den handlar bara om behandling av könsdysfori och diagnos och behandling. Det var ingen debatt eller något, det var ingen för och emot och så vidare. Det var huvudsakligen nästan bara forskare och läkare från Sahlgrenska och så, några utifrån så. Men där blev det ju så att kommunikatörerna vägrade att skicka ut information om den här. Och det blev liksom så här uppror sista veckan. De satt och hade krismöten och vägrade, inklusive den. Och ändå blev det en full aula. Jag var ju själv med på den föreläsningen. Visst, och så det fick ju gå via, så att säga... Djungeltrumman. Ja, precis. Så att de vägrade. Och det var väl säkert att... Och man fick inte heller... Jag var ju vansinnig. Vi måste ju få... Det skickades ut i sjukhusorganisationen, så de var bra, Sahlgrenska sjukhuset. Sahlgrenska akademin, universitetet, de höll på det här sättet. Och sen fick man inte heller skicka ut det på Göteborgs universitet. Andra, det finns ju en massa psykologer, det finns ju filosofer, etiker, alla möjliga som kanske hade velat gå på det här. Man fick inte reda på det här? Nej, fick inte reda på det, och det var förbjudet att kontakta. Men jag tänkte, det har ju kommit flera tunga rapporter. Det kom en i april 2024 av Hilary Cass i England. Där hon skriver att det är anmärkningsvärt svaga bevis för att varken pubertetsblockerare, hormonbehandling eller kirurgi har någon påverkan på den psykiska hälsan. Absolut. Och man ska sluta med detta. Man ska sluta man också har gjort. Ja, man har en ny modell i England idag.
Och så kom det nu i april 2026 en väldigt tung rapport från Finland med en referensgrupp på 2000 personer. Där man ser att efter att man har gjort de här remisserna och behandlingarna så har den psykiska ohälsan ökat. Jag tror från 9,8 ända upp till nästan 60%, tror jag, om jag missminner mig. Och bland tjejerna så så var det från 21,8 till 45, något liknande. Jag har inte alla siffror exakt här, men det var ungefärligt. Hur som helst var det otvetydigt tydligt att så kallade vården inte hade förbättrat psykiska hälsa, tvärtom. Exakt. Och kontrollgruppen man tittade på, så var det 15% psykisk ohälsa, medan efter 2 år så var den 14,7. Den hade gått ner för kontrollgruppen men ökat för dem man hade gjort vård till. Det här är tunga rapporter som kommer ut. Och ändå så fortsätter det här. Nu måste jag avbryta det här lite grann, för jag måste skilja på 2 saker. Det som gjordes 2019 av SBU, det var ju en sån här systematisk litteraturöversikt. Och de görs på ett särskilt standardiserat sätt. Alltså man söker upp allting i litteraturen. Alla som tittar på samma sorts patienter, samma frågeställning och samma outcome, vad man tittar på. Och då har man gjort det, och det var ju SBU först, och sen kom det i Norge och Finland och Tyskland och så vidare. Och Hilary Cass, hon gjorde ju många sådana, och nu är vi uppe i 17 sådana systematiska litteraturstudier. De kommer naturligtvis alltid till samma sak, så det är ju inte vad man kallar vetenskapligt originalarbete, det är inte nya studier, utan det här är ju sammanfattningar av det hela. Men nu är vi uppe i 17 stycken, och de sammanfattades då alldeles nyss av en amerikansk, en sån här megarapport som i sin tur värderade dem och sa att 10 av de här håller väldigt hög kvalitet. Och vi kan konstatera att det finns uselt evidens. Alltså det är very low grade och low grade evidence för att, som sagt, det man håller på med, som man kallar transvård, skulle göra folk friskare, alltså mindre lidande, psykiskt lidande, minska självmord eller självmordsförsök. Så det är glasklart att allting som har producerats fram till har inte visat det. Och varför får inte jag gehör för? Ja, men då kommer vi sen har vi då enskilda studier då. Och då har den väckt uppmärksamhet, den här finska studien, Ruska tror jag den heter, första namnet där. Och det är ju då gjort på den här nya sortens människor som alltså på 2000-talet. De här mycket barn och sådana, och alltså unga människor. Och där har vi den enorma övervikten på tjejer, 70-80%, enorma psykiska belastningar. Alltså de här har ju 5 gånger mer alltså psykiatri innan när de kommer dit. Va? Så att, och sen, som sagt var, så ökar de. Vad man mäter det här outcome, så att säga, det är att de remitteras till specialistvård i psykiatri. Och det är liksom, de har ju egna psykiatriker förstås, barnpsykiatriker i det här teamet och så. Men liksom sån här tyngre grejer då, va? Alltså psykoser, alltså svåra depressioner, allt sånt där då. Och då ökar det medan man håller på att behandlas. Och sen så, man har ju ända sedan man startar med den här olyckliga vansinnet att byta kön på barn, vilket aldrig borde ha gjorts. Det började ju i Holland på slutet på 90-talet. Och tanken då var ju, det var ju inte för barnens skull, det fanns ju inga sådana barn, utan det var ju för att man skulle få ett fint resultat som vuxen. För att när man så att säga transitionerar en 35-årig man till kvinna, då blir det inte så himla snyggt resultat. Och då, om det var patienterna själva eller om det var läkarna eller var det kom ifrån, den här tanken att om vi börjar tidigt med liksom en kropp som inte har gått igenom puberteten, då sen kommer det se naturligt ut. Ja, då kommer det bli en perfekt kvinna. Så då alltså det här är oerhört. Alltså man har offrat barn alltså för vuxna. Det här var ett medicinskt experiment faktiskt. Ja, det var det. Och tyckte det, om man nu ska vara feminist, man offrade tjejer, för det var ju bara
killar som hade det här behovet. Alltså bara män som blev så stora och grova och icke-kvinnliga. Kvinnor som konverterar till män, det spelar ingen roll om de har gått igenom pubertet eller inte, för de blir ju lite så här androgyna, lite, men de får ju alltid lite skägg och sådär. Så de ser ut som en sån vanlig IT-ingenjör. Eller så. Det finns ju massor av sådana karlar. Det är inte så att du tänker, gud, det här måste ha varit en kvinna. Liksom. Så att, men det var ju ändå de som fick mest pubertetsblockerare. Så det här är ju, om man nu är feminist, så kan man, då konspirationerna bara, alltså kvinnor ska liksom konverteras för att vuxna män skulle bli bra. Det är helt vansinnigt. Men ja, som sagt var, så att den här finska studien visar som sagt var återigen att det som precis jag läste 2019 som Kristoffer Gillberg sa och som visat hur mycket som helst att det är ju inte några personer som mår bra. De har ju förutom sin könsdysfori 3, 4, 5 andra psykiska diagnoser. Sen har de ofta ett par sociala trauman också. De kommer från splittrade familjer eller de har blivit våldtagna eller mobbade eller något sånt där. Så att det här är en otroligt utsatt grupp och att man ska göra om deras kropp med hormoner. Och det ska vara lösningen på. Det är så vansinnigt så att det finns inte. Så att, men då har hon som sagt var den här finskan då visat detta. Och då säger folk då, den blev ju väldigt omtalad i hela världen. Så att då ryckte ju de här som vill försvara den här verksamheten ut och sa att det är ju inget konstigt för att de här de kommer ju under vård här och det är klart att då kan man också få remiss till tung psykiatri och sådär och det behöver inte betyda något. Men jag tycker det kan man säga att den kommer ju säkert, det här är ju som sagt bara de här nya populationerna så det har inte gått så himla många år. Men hon kommer ju naturligtvis fortsätta, hon är ju väldigt ordentlig den här finska kvinnan och hon kontrollerar ju hela transvården. Men det här är ju inte den enda studien, det är flera studier. Och säger alla samma sak eller motsäger de varandra? Nej, då har vi 2 studier till där det finns faktiskt bara 3 studier i världen så vitt jag vet, där man har följt människor över ganska lång tid. Och en population, för att alla de här skräpstudierna som SBU och 17 andra har talat om, det är bara skräp. Det är bara släng det. Alltså det här är inte forskning. Du har patienter, du har förlorat hälften vid follow-up. Alltså hälften de kanske har dött. Alltså du vet ingenting. Och du liksom följer för kort tid. Och det är så jätte dåligt. Utan då finns det bara några studier där man har följt de här. Och den första var ju i Sverige och det är ju fortfarande världens bästa studie. Det var alla som transitionerade mellan 1973 och 2003. Nota bene, det här är ju den gamla populationen innan man öppnade. 2001 öppnade man ju den här kliniken för barn då. Och de här var ju i snitt 35 år när de transitionerade. Men där visar man precis samma sak. Dels visar man en enorm översjuklighet, psykiatrisk översjuklighet när de kommer dit. Jag tror jag har skrivit upp det här. De har 4 gånger högre, alltså de har 4 gånger oftare varit inlagda på psykiatrisk klinik. Och det är ju inte liksom, det är inte en liten depressiv episod utan de har liksom legat inlagda en kontrollgrupp då. De har ju gett på sina kontroller här 10 gånger fler och de är ålders- och könsmatchade. Och sen så medan man sen följer de här då så kommer de att ytterligare kommer de att vara mycket mer benägna att läggas in på psykiatrisk klinik och till och med om man kompenserar då för de är ju dåliga från början när de kommer dit. Men om du justerar som man säger, statistiskt för det, du nollställer dem så vi säger att nu tar vi bort det att de var sämre från början så kan du se att de blir ytterligare sämre då under den här tiden då. Så det visades faktiskt 2011 att nu har vi har ju inga då
personer med könsdysfori som inte har fått göra den här hormonbehandlingen. Så där. Det har vi ju aldrig, för att det skulle man gjort från början, men det gjorde man ju aldrig. Och nu är det för sent. Men i alla fall så ser man att under tiden, precis som i den finska, att du blir alltså du får mer och mer psykiatri. Va? Även om du tar hänsyn till att de hade det från början då. Och sen så finns det en studie som jag är väldigt förtjust i då, som, jag har en till fusklapp här, den kom 2021, Hissle-Gorman heter den, och den är amerikansk, och där kan man ju aldrig, de har ju ingen ordning på sina folk, de har inga personnummer och så som vi än så länge har i Sverige innan de är förstörda. Men här har man ju då istället såna här organisationer som sköter sjukvård då, att man hör till ett försäkringsbolag och här är det då militärernas försäkringskluster. Och det är dels de som jobbar som militärer, men också deras anhöriga, hustrur och barn och allting. Och det är väl förmodligen väldigt bra och fin sjukvård de får, kan man tänka sig. Så att folk vill gärna höra till den om du är militär. Och då vårdas liksom hela familjen där. Och då gjorde man en väldigt snygg studie då, där man jämförde, det var ju över 4 000 unga människor med diagnos, könsdysfori, transsexualism, alla. Det är ett batteri av olika såna här diagnosnummer, men det är ju samma sak. Och så jämför man med deras biologiska syskon. Och det är ju väldigt elegant. Så man hade 6 000 biologiska syskon som man kunde jämföra med. Och då ser man samma sak där då. Ska se, de har alltså 5 gånger fler psykiatriska diagnoser förutom sin könsdysfori från början, alltså de som är könsdysforiska. De har dubbelt så ofta fått psykisk vård förutom, alltså det här är innan då. Nej, det kanske är totalt sett. Och de äter 2,5 gånger mer psykofarmaka. Och den här, det otäcka här då, det är att de psykiatriska diagnoserna, en av de här är självmord, alltså att du har dött av självmord. Och det är alltså 7 gånger vanligare hos de här då, än deras biologiska syskon då. De har också de här psykiatriska vården. Alltså det är ingen lätt psykiatri. De har alltså psykos och depression och så vidare. Och sen så tittar man på de som transitionerar och jämför före med efter. Och då ser man också där de får inte mer psykiatrisk vård i allmänhet, men de får 74% ökad psykiatrisk vård för självmord. Och de har alltså 70% mer psykofarmaka, bensodiazepiner 200% mer, sömnmedel 120% mer, antipsykotiska och så vidare. Så vidare. Så att liksom, det finns nu 3 studier här som visar, den här svenska studien visar ju 19 gånger ökad risk för självmord hos den här populationen då, som hade bytt kön jämfört med alla andra. Om man tittar på de här studierna så är det ju väldigt övertygande att det här är ett psykiskt problem. Ja. Vad säger du då om att vi skapar lagar som säger att du kan få bekräftelse av juridiken, att du är det här som verkar vara ett psykiskt problem? Att om någon pratar till dig och säger till dig att du är inte det andra könet, så kallas för omvärldsterapi, så kan du alltså få fängelse. Du kan få böter. Medan den medicinska studien visar att du har ett psykiskt problem, och om någon säger någonting emot det, så kan de bli straffade av rättsväsendet. Vad säger du om det, Agnes? Ja, det är ju en ren postmodernism då. Det är ju den här som är, förutom de 2 sakerna som jag tycker illa om detta, dels den här antifeminismen, dels den här att man ger sig på friska kroppar och barn särskilt. Men det tredje, det är ju den här upplösningen av normal analytisk tankegång, sunt förnuft, allt vi kan, allt vi vet, bara fragmentisera, så man hittar på nya ord och man måste lära sig de här orden, man ska bli straffad om man använder fel. Alltså och det är det som är ju själva postmodernismen. Ja.
är ju alltså, man talar om diskursens kraft. Ja. Det är inte, i postmodernismen är ju, alltså på något sätt är det tidsandan i postmodernismen att det finns ingen objektiv sanning. Nej. Allting är subjektivt. Och det handlar om maktanalyser där man ska då upplyfta minoriteterna. Och man använder makten är ord. Det var det som Foucault talade om. Va? Ordets makt. Och inte minst talar han också om vad han kallar för biological power. Alltså att den medicinska sjukhusen så att säga, utövar makt för att trycka ner människor. Alltså sjukvården blir faktiskt en förtryckare. Jag läste Foucault på 70-talet. Ja, du känner ju väl till det här. Ja. Och då var det ju bara en lustig idé och det har det slagit igenom. Exakt. Till och med bland politiker och lagstiftning. Och det är så allt det här nonsenset som man höll på med. Det var inte så mycket på 80-90-talet som folk satt i små seminarierum och kokade ihop. Och kan man tycka, ja det här är ju löjligt, men ja. Och sen så när detta silar ner genom grundskola och in i lagstiftning. Det är ju så fasansfullt. Och jag minns ju första gången jag träffade på postmodernismen när den drabbade mig. Och det var kanske 25 år sedan jag hade föreläst om på patologen om inflammation och så med min kollega. Och sen så hade jag sagt någonting om att nej, det är inte så att immunsystemet stängs av när man blir stressad. Det är ju en sån här myt som... Ja. Och så efteråt kom det fram en kille som sa och så började vi diskutera. Nej, så jag har sysslat med immunologi i 30 år. Så hade det varit så hade jag nog känt till det. För då hade liksom det nått mig, sådana studier. Och det finns inte. Och då säger han, ja så tycker du, men så tycker inte jag. Det var första gången. Och jag bara gapar liksom. Vad då tycker? Det är inte vad de tycker. Jag är immunolog, jag har sysslat med något sånt här. Och även om det nu vore så att jag tyckte någonting så är det en enorm skillnad om jag tycker något om immunologi som har sysslat med det dagligen i 30 år, suttit på labbet, undervisat, läst artiklar, än om du tycker något. Men det var första gången och gud alltså. Och sen dess har jag hatat, jag gillade det inte innan, men liksom, jag är absolut 100% mot postmodernism. Skulle du se någonstans här, Agnes, att postmodernismen också på något eroderar grunden vi står på i samhället? Som inte vi kan relatera till varandra utifrån fakta, sanning. Debatten, samtalen blir väldigt sentimentala. Alltså vi tycker synd om en viss grupp människor. Och därför vinner ju den här sentimentala känslan, du är transfob och så vidare. Men alltså egentligen, de här människorna behöver ju vård. Men rätt sorts vård. Den är ju väldigt, alltså... Jag har ju ändå inte varit patientläkare, jag har ju varit på labb. Så jag har ju gjort AT och så. Men just vården tycker jag är så väldigt bra, för den är ju biologistisk och ändå väldigt humanistisk. Så att det tycker jag det är liksom en väldigt bra hållning, att vi kan väldigt, väldigt mycket om kroppen, i alla fall 1000 gånger mer än vanliga människor. Sen är det massor vi inte kan. Och vi använder det hur mycket vi kan och det vetenskap vi står på och så vidare. Och vi, vi står för den. Och sen så har vi det här mänskliga att folk liksom gör ju inte som man säger, folk har massa idéer och folk, en massa sånt. Och det får man liksom hantera också på det här vanliga mänskliga sättet. Det är något annat. Och man är väldigt, jämfört med hur det var på 70-talet och 80-talet, så är man ju väldigt snäll mot folk i sjukvården idag. Och man har respekt för folk och man förstår att folk har kanske andra skäl att de inte gör som man borde och så vidare. Så att, men det här är ju motsatsen, den här som du beskriver. Den här konstiga ideologin idag. Man påstår att man är snäll. Man är ju otroligt auktoritär och man får inte använda vissa ord och man cancellerar folk och man är ju extremt grym och man alltså förstör kroppar och liv för unga människor. Och deras jag antar att det beror på att de kan så lite, men deras alltså självförtroende att liksom skicka
unga människor in på det här tranståget. Så de blir ofta sterila, om de gör könsoperationer, och även hormoner förstör ju stora delar av underlivet. De kan få massor av biverkningar och psykiska, medicinska, och vi vet ju ingenting. Vi vet ju självmordsrisken är förhöjd, vet vi genom 3 studier i alla fall. Och vi vet ju inte, vi har ju inga data där man har sagt till hälften nej, ni får inte göra det här. Och det var ju det man skulle gjort från början. Men att man tar på sig den enorma, så att säga, att man har sånt självförtroende, de här, att de skickar in folk här. Men vad säger du om den läkaretiken då? Ni har ju tagit Hippokrat. Nej, det gör man ju inte i Sverige. Nej, det gör inte det längre. Nej. Det har man aldrig gjort. Man skickar in en blankett till Socialstyrelsen och ber att få bli legitimerad. Betala lite pengar också. Men man har ju ett väldigt ansvar för människors hälsa, så det måste ju, man talar om någon läkaretik. Ja. Vad skulle du säga om läkarna i sjukvården och deras läkaretik? De vet att de finns de här studierna som visar att de blir inte bättre. Man också har haft en affirmativ, jag vet inte hur det är nu, om det har blivit bättre med det här, men man som affirmerar en självdiagnostisering. Alltså, jag kan inte gå till läkare och säga att jag har problem med blindtarm. Men jag kan inte säga det, men jag har det. Okej, då opererar vi. För du själv diagnostiserar dig själv med att du har en sprucken blindtarm. Jag vet så lite om... jag vet ju att om vi tar vanliga läkare, sådana som jag träffar. Jag har aldrig träffat någon människa som tycker det här är bra. Alltså, alla tycker som jag. Nu kanske det kanske är lite skillnad de som är väldigt unga, så det vet jag inte. Men en vanlig läkare tycker att detta är en stor skandal. Det är helt vansinnigt, det finns ingen anledning. Men en sak som man måste förstå, för jag tror att det är det som folk tänker, att hade det här varit så hemskt som det verkar vara, så hade ju läkarna ställt sig upp som en man och sagt nu får det vara slut. Men det gör aldrig läkare. För att läkare är ju sån här silos, som man säger. Sån här stuprörskunskap. Ja. Så att, och det har sina mycket rimliga förklaringar. För att läkaryrket är ju väldigt otäckt yrke. För om du inte gör rätt hela tiden så kan ju folk dö. Och du har ju en väldigt press på dig. Och så då är det fullt upp med att sköta dina egna patienter. Och du är egentligen ganska rädd, tror jag, i alla fall de första 40 åren, för att du ska göra fel och så. Och du kan ju sitta och svära över kliniken bredvid, att ortopederna, herregud, de kan inte reglera blodsocker och så vidare. Men du tar aldrig och går ut i offentligheten och kritiserar andra läkare. Det är liksom gjort så. Och om du tänker, läkare är ju väldigt, väldigt sällan ute i allmän debatt. Väldigt sällan. Och är de det så är det i princip bara för att rädda sin egen klinik, eller liksom, nu måste vi göra så här. Alltså, bara sin egen... expertisområde. Ja, eller sen kan du ju snacka om att alla borde springa och då skulle vi bli friska. Och så. Alltså, det är ju deras expertis, men de tror i alla fall att det är det då. Men, och där blir ju folk lite lurade då, att man tror att det är lugnt. Och man tror att Socialstyrelsen bestämde ju det här, och då slutar man naturligtvis med det här. Och så gör man inte det. Och jag kan inte tillräckligt mycket med om hur exakt vården styrs, men det är ju så att vi har... Det är ju väldigt komplicerat svenska systemet, så att vi har ju helt självstyrande regioner. Det är de som bestämmer. Och det här görs ju nu, det här konverteringen av barn, det är ju 3 stycken enheter, fast de har varsin kopplad till, så det är 6 ställen. De är ju helt autonoma, alltså de är ju, deras region styr ju på något sätt. Socialstyrelsen ska ju ha jag vet inte exakt vad det kallas, men de ska ju vara expertmyndighet och liksom på något sätt, och det är de som kommer med direktiv, och de har kommit med direktiv, sluta nu med det här, och så gör de inte det då. Sen har vi då de är inte heller tillsynsmyndighet, där har vi någon som heter IVO som är helt tandlösa och inte klarar av någonting, och det är ju dessutom så att
det är vårdskador vi talar om. Det här är ju gigantiska vårdskador som blir utav det här. Men det måste du anmäla inom 2 år, så vitt jag vet. Sen är det ju preskriberat. Va? Och vem ska anmäla det? Det är ju inte barnen själva som alltid anmäler det. Ja, det skulle man ju göra, men det är ju inte så att det här uppdagas efter 2 år. De stora problemen kommer ju ofta efter 7-10 år. Sådär, va? Ja, och hjärnan utvecklas ju de här också. Det man kanske var inne i när man var 14, när man kanske kom fram till först man är 25 eller 27 och jag har begått ett misstag i mitt liv. Ja, men det är ju framförallt så här att du mår jättedåligt och så får du för dig att det här beror på att du har fel kön. Ja, och sen så blir du lite uppheppad av att folk, jajamensan, och nu blir det affirmerad och så klokt. Och dina föräldrar är tillsagda då att de måste stödja dig, för annars går det åt skogen. Och och så gör du det här, och då, så länge du är inne i det här så blir det ju på ganska gott, men det går ju framåt och du blir omhändertagen och så vidare. Och sen så känns det kanske bra ett tag, och så kommer ju då de här problemen tillbaka då, för det här hjälper ju inte mot könsdysforin. Och sen så kommer det biverkningar, och sen kanske man går vidare och gör kirurgi och så vidare. Och sen blir det liksom, ansamlades ju mer och mer. Och sen kanske inser att det var ju inte alls det här som var felet på då. Och det är ju hemska siffror då, den här studien från Sverige då, som är faktiskt världens bästa. Den är på den äldre populationen. De är inte exakt samma som de nya naturligtvis. Men där har man ju då 3 gånger högre dödlighet, totaldödlighet inom ett visst tidsintervall jämfört med kontrollgrupper då. Och då ser man, och de har 19 gånger högre självmordsrisk då, eller självmordsfrekvens. Och då har man kurvor då på totaldödligheten, och då ser man att det händer liksom ingenting. Ja, de separerar lite grann i början, men det är efter 10 år. Det är då kurvorna börjar verkligen gå isär mellan kontrollgrupperna. Och de här är ju ganska unga då, de kanske 35 och så när 45. Du ska inte dö särskilt mycket där, men det är ändå 10% som dör då i den här transgruppen mellan 10 och 20 år efter transitionen, som sker i medeltal vid 35 års ålder. Och sen så fortsätter den här dödlighetskurvan rakt. Det är bara det att sen kommer ju kontrollgruppen börja dö lite mer också sen. Så att 20 år, så är den största skillnaden mot en kontrollgrupp, det är mellan 10 och 20 år. Så efter sin transition? Ja, precis. Och nu har vi ju transitionerat gigantiska mängder här. Den här enorma ruschen, den kom 2009. Så att det har inte hunnit gå så himla länge då. Man har ju haft argumentet till föräldrar som har haft barn som då haft könsdysfori, att om du inte affirmerar den här könsdysforin, börjar då ha transvård som man kallar det, så kommer barnet ta livet av sig. Och en förälder är ju livrädd att barnet ska ta livet av sig, och att om jag nu inte affirmerar det här så kommer jag ta livet av sig. Har man sett att barn som inte gör en transition, att de tar livet av sig? Att det är en högre andel som tar livet av sig än de ungdomar som då gör en transition, har socialförsök, eller? Kan man se någon skillnad här, eller finns det någon sån forskning? Nej, det går ju inte att göra en sån studie för det första. Men det var det första. Då, 2019, när jag kände, herregud, jag insåg att det här är ju själva grundstenen till hela det här bygget. Allt bygger på den här stenen, att om vi inte gör det här, det här är fruktansvärda grejer, det är fruktansvärda ingrepp, men vi måste göra det för att risken är att annars har de livet. Och då kontaktade jag en människa då som själv är barnendokrinolog och in i det här. Och så sa jag vill nu jag har aldrig sett någonting sånt. Men det här var inte riktigt mitt fält. Men jag tycker ändå jag hade sett det så här. Nu vill jag ha alla studier som undersöker detta. Hopps, sa den här personen. Så efter en timme så fick jag, eller det var 19 studier. Ja, jag läser igenom det. Det finns absolut ingenting. Har aldrig funnits, inte någonsin, någonting som tyder på detta. Det är all made up. Alltså det här är ju stora argumentet. Ja, vi ska rädda deras liv. Ja, och det är fruktansvärt. Och det har väl antagligen bygger detta på alltså folk som har transitionerat och säger så här, jag hade varit död idag annars. För det kan du ju höra många som säger.
Det är naturligtvis helt ärligt. De upplever det så. Det är bara det att du har ju inte den människan som är död idag. Den kan ju inte säga någonting. Och de som inte transitionerade och säger ju inte jag lever idag för jag är inte transitionerad. För det tänker man ju inte på. Det finns ju inte i medvetandet att du kommer att ta livet av dig för att du har gjort det här. Så alltså, du har ju den här, om man kan lite grann om fällor i statistik så förstår man att det här går inte att resonera på det här sättet. Men det är nog det som har drivit det hela. Men aldrig någonsin har detta på något sätt, om man tänker närmare på saken så går det liksom inte att göra en sån studie. Man skulle göra då en studie där hälften fick transitionera, hälften fick inte, och skulle man följa dem. Det skulle man givetvis gjort när man hittade på den här vanvettiga holländska modellen på barn. Det skulle man naturligtvis gjort. När man sätter igång med ett sånt gigantiskt medicinskt experiment skulle man naturligtvis lottat dem. Så här, det här var ju helt nytt. Då ska man säga att vi lottar hälften så att de får göra det här. Hälften får vanlig, som man gjorde väl innan. Jag vet inte, det har ju alltid naturligtvis funnits barn som har känt sig olyckliga för att de har fel kön. Och så här. De har ju väl gått och pratat med någon psykolog eller vad man har gjort. Men det gjorde man ju inte då. Men det är ju det enda sättet att se. Därför har du väl tagit livet av det, då har du ju ingen... det går inte statistiskt då. Det är ett argument. Det andra argumentet är ju att du är född i fel kropp. Ja, och det vet jag inte om det är ett så himla argument. Kanske för de i transrörelsen är ett argument att du har fötts i fel kropp och nu ska du rätta till det. Men det är väl ingen som tror på ändå. Det tror jag inte på. Tror du det? Att jag tror på det själv. Nej, men att man tror att någon tror det. Nej, det tror inte jag. Ja, man talar ju om att man är född. Man talar ju om att du fick, man kallar för på engelska, the gender you were assigned by the doctor. Jo, visst. Men jag kallar det transperanto. De har ju gjort ett eget språk som du ska tvinga folk att prata. Eller hur? Till exempel sådana dumma AFAB och AMAB, assigned male, birth. Och till och med jag som har hållit på med detta ganska länge. Man får ju tänka efter varenda gång. Liksom. Och det här transkvinnor är kvinnor och sådana här nonsensgrejer. Men så sa man ju inte. De här gamla transsexuella sa ju aldrig så. De påstod aldrig att de var födda i fel kropp och att de egentligen var kvinnor. Så det var folk som mår skitdåligt i relation till sin könade kropp. Och de mådde så fruktansvärt dåligt så att de fick hjälp. Men de unga idag, de är väl i de tankarna. Så de här unga tjejerna och killarna som idag transisterar. Att jag är i fel kropp, därför mår jag dåligt. Och därför måste jag rätta till min kropp så att den motsvarar det som jag egentligen är i mina tankar och känslor. Alltså jag anser ju då att hela den här epidemin är iatrogen. Den är alltså skapad av sjukvården. Iatrogena sjukdomar, det är sådana som vården själva har gjort. Därför att det fanns ju inga barn det fanns ju inga transbarn före 2001 i Sverige. Eftersom man kunde ju inte ens man kunde inte diskutera saken förrän man var 18 år. Det fanns naturligtvis personer som led av sitt kön, men de var ju ganska få. Alltså före den här explosionen så var det 1 på 10 000. Och det var 10 till 15 varje år i Sverige, i genomsnitt 12. Mellan 73 och 2003. Och det var vuxna då? Det var vuxna, de måste vara vuxna. För de fick vara 18 innan de ens fick komma till de här. Så var det väldigt långa sådana här... utredningstider. Man skulle leva 2 år som det andra könet och så vidare. Och det har man ju argumenterat, det är hemskt och säkert, men det är ju alltså i psykiatri så är det ju så att du måste ju följa en människa. Du vet ju inte om det blir schizofreni eller om det blir... Alltså det, och att om det är övergående. Övergående och hur det utvecklas och så vidare. Så att det är ju normalt att du följer patienter då. Sista frågan, Agnes. Det finns ju då, vi var inne på det tidigare, jag vill bara höra din kommentar kring det här. Det finns ju lagar i ett 20-tal länder mot vad man kallar för omvändelseterapi kring transpersoner. Norge kan man få ända upp till 6 års fängelse. Om man försöker övertyga någon att de inte är det kön som de
då inte har biologiskt. Eller att de är det kön som de har biologiskt. I Sverige så tittar man på den här frågan nu och jag tror den ska börja gälla från i juni att det är då psykiskt våld att försöka övertyga en människa som då anser sig själva transsexuell. De inte är det. Det är upp till 4 års fängelse kan det bli. Vad har du för kommentar på de här förbudet mot omvändelseterapi? Jag tycker det är fruktansvärt. Jag kan säga att nu har jag ju inga barnbarn, men hade jag ett barnbarn nu som... Jag har barnbarn, men om ett av mina barnbarn kom och sa att jag är född i fel kropp och så där, så skulle jag göra allt som stod i min makt för att omvända dem. Jag skulle ta 4 års fängelse, ja. Och därför är jag helt övertygad om att det är mycket, mycket sämre för en person att gå igenom det här i tonåren. Alltså risken att det här var bara en övergående sak. Man har ju visat en stor holländsk studie, väldigt snygg, att det är ganska vanligt att typ 11-åringar går och har tankar att de egentligen borde tillhöra andra könet. Det är alltså 11% som har det. Och så går det väldigt snabbt ner. Och så, i och med att du kommer in i puberteten, du vet ju inte vad det är att vara andra könet innan du har gått igenom puberteten. Du vet att det finns flickor och pojkar, men liksom det här, och man och kvinnor har du ingen aning om. Och så försvinner det då normalt. Och är det så, det är därför jag menar att det är iatrogent. Sätter du in en klinik där plötsligt som öppnar dörrarna och säger varsågod och kom till oss, dina problem, här kan vi lösa. Och så erbjuder den här fasansfulla lösningen. Så har du skapat dessa människor. Människorna fanns ju, men alltså skapat denna liksom, det som idag kallas transbarn, va? Med enorma ingrepp i deras kroppar. Och de hade inte funnits. Och det är så förfärligt så det går liksom inte att riktigt tänka på. Och jag är övertygad om att det kommer ju att försvinna det här. För att jag tror att Sydkorea nu har förbjudit det här. England har ju i princip förbjudit det. Man tror att man har förbjudit i Sverige, vilket man inte har. Förbjudit vad? Att ge barn... affirmativ vård. Ja, eller alltså sätta på hormoner och så vidare. Nej, precis. I USA har det ju en stor batalj i de olika delstater. Så jag är inte juridiskt kunnig nog att avgöra hur det går. Men man har i alla fall det första fallet som har fått gått till domstol och fått 2 miljoner. Blev det förlikning då? Nej, det var inte förlikning. För att hon hade blivit... tagit bort brösten och gett henne testosteron och sådär. Hon var 13 och sånt där. På väldigt svaga indikationer och slarvigt och så. Den här vården är ju väldigt slarvig kan man säga. Och sen en sak som är otroligt viktig, det är ju så här att teoretiskt sett kan vi ju tänka oss att det finns 10% av de här, eller 20 eller 50 som skulle må ännu sämre utan detta. Det är möjligt. Men det finns inte en enda studie som ens antyder hur skulle du sålla ut dem. Om vi säger att hälften har nytta av detta, hälften inte. Jag tror inte att det är så bra, men säg det. Men vi kan ju inte börja operera blindtarmar eller ta bort tjocktarmen på folk om vi bara hälften som har koloncancer. Det skulle man ju aldrig göra. Och det finns inte ens en tankegång, det finns inte ens något sån här algoritm där man säger jaha, är det så här och så här och så här så kommer det att gå bra. Utan det man säger då ofta, man säger så här, ja, om de känner väldigt starkt så här så blir det bra för dem. Eller om de har känt så här väldigt länge, att de är födda i fel kön. Men det här senare är ju helt fel, för det har man ju vetat i 40 år att de som, till exempel pojkar som känner sig mer som flickor och flickor som känner sig mer som pojkar, de blir ju ofta homosexuella. Alltså det är ju de här lesbiska kvinnorna, de som är lite butches som de heter då, och de här killarna som är lite feminina och så. Så det är ju ingen alls indikation på att du ska bli transsexuell, att du har känt dig som barn som du motsätter sig. Men jag tänker så här, vad som ligger i grundtanken till det här. Att om du inte kan ha så kallat för omvändelseterapi eller omvändelseförsök så betyder det att du kan inte tala till något som de inte kan ändra. Alltså om du nu är född i fel kropp, då är det ett omvändelseförsök, ett övergrepp på dig.
om du kan ändra vad du tänker, vad du känner, då är det ju någonting som är mellanmänskligt, att man kan försöka övertyga varandra om det ena med det andra. Man kan byta politiska åsikter, man kan byta religion. Alltså, allt annat pratar man om. Man kan bryta alla... Och folk ska träna, de ska ja, göra, alltså alla former av livsstilsfrågor. Sig, de ska gå en utbildning. Allt får man ha åsikter om, men inte detta. Inte detta. Och jag tänker så att det är väldigt likt det du har i muslimska länder, där du har antikonverteringslagar. Du kan alltså inte berätta för en muslim om en annan religion, försöka övertyga dem att byta religion eller lämna islam. En antikonverteringslag. Det här är ju en antikonverteringslag som vi har nu i väst. Att du kan inte övertyga någon om att det inte är bra för dem, eller att de inte är det andra könet som de påstår vara. Om det inte skulle vara så att vi ser det som den här personen är född till i fel kropp. För du kan inte ändra någonting som du är. Det är ju ingen människa som tror, och det tror inte transaktivisterna heller. Utan det här är ju en ren maktfråga. Och jag tycker inte att man kan diskutera, för det här är ju fruktansvärt. Det är ju sånt övergrepp på allting. Inte bara fria tanken och yttrandefriheten, men framförallt på föräldrar. Alltså de säger ju egentligen, så föräldrar som känner sina barn bättre än någon annan, de säger att du får inte... Alltså, om ens barn kommer helt plötsligt och säger att herregud, jag är nog kille istället och får du kalla mig Leo, då får du inte säga något. Alltså det är ju något så oerhört. Så det är sånt fundamentalt ingrepp på familj. Du är ju vårdnadshavare för ditt barn fram till de är 18. Du ska bestämma då. Det är ju fruktansvärt. Tack så mycket, Agnes. Det finns mycket att prata om i den här frågan, och jag tror att det ska bli intressant att se hur vi tittar tillbaka om 10-15 år på den här frågan. På den här tiden, vad som hände. Tack så jättemycket att du kom. Tack ska du ha. Och tack du som har tittat, och dela gärna med dig på sociala medier, och välkommen tillbaka nästa vecka med nya program. Tack så jättemycket.